Hejsan, Tommy på Olsson Parts här. Hej, Stefan på Olsson Parts. Ja, Stefan, vad ska vi hitta på idag? Idag tänkte vi byta generator på en Volvo 350 och gå från likström till växelström. Ja. Vi tänkte vi skulle bygga om på en lös motor, så ni får se hur det går till. Och så här ser det ut på en som har likström. Här sitter laddningsrelät och här har vi ju själva likströmsgeneratorn. Det är väl bara att köra igång. Då gör vi det. Här ser ni att vi har plockat bort den gamla likströmsgeneratorn och vi har bara fästet kvar nu och då ska vi ta bort det också. Och sen ska vi montera lite nya grejer. Och då har vi till just BM 350 ett kit med nytt fäste, ny spännare och de skruv och muttrar som du behöver, ny rem och så då den nya växelströmsgeneratorn. Och hur stark är den? Men hur stor är den? Det är 70 ampere. Nu använder vi alltså då ett av de gamla hålens infästning, det gamla fästet, och två utav bultarna till bröstkåpan. Och då är det med två längre skruvar där till bröstkåpan för att få till det. Totalt kommer vi använda de tre översta skruvhålen för bröstkåpan under vattenpumpen här. Så de två nedersta till detta fästet och det översta till spännaren. Och de här är ju lackade fästena, så de har ju färg på sig. Då vill man att det ska bli jord via fästet och inte vill lägga en separat jordfläta på generatorn, så får man se till att ta bort färgen och fästet emot motorblocket och likaså här nere då att man tar bort färgen så att det blir ordentlig jord mellan generatorn och fästet. Annars så kommer det inte att ladda något vidare. Vi har fuskat lite med, vi är färdiga med kabeldragningen. Så där har vi dratt den, i och med att det är 70 ampere så gäller det också att vi dimensionerar kabeln utifrån det. Så i detta fallet har vi valt en 16 kvadrats kabel till B+. Och då kommer vi gå via startmotorn så som man även gör på den tidigare varianten som hade likström, med skillnaden då också att vi har tagit bort det externa laddningsrelät eftersom den här generatorn har ett inbyggt relä. Vi har även då, eftersom vi har tagit bort laddningsrelät som var separat på denna, så behöver vi också sätta dit en laddningslampa på traktorn. Och det har vi också dratt en kabel för där då. Så där från D+ på generatorn upp till lampan och sen från lampan till tändningslåsets arbetsläge. Och lampan i de här brukar vi rekommendera 3-5 watt, inte mindre än 3 watt. Vi gillar inte relät att ha för låg belastning. Ja, det börjar snart bli färdig. Ja, det närmar sig. Så där. Då ska vi bara fästa upp spännaren också.
Vi nämnde ju tidigare också om att göra rent fästen och så från färg för att få extra jordning eller bra jordning. Det finns ju generatorer som är tvåpoliga och som kräver en jordning. Och då får man använda den som heter B-minus. Att dra en jordning ifrån den över till ett fäste eller en fästpunkt på maskinen till exempel. Om man har ett bulthål över eller som här kan man lätt ta fästet. Så det är att tänka på om generatorn är tvåpolig. Alltså då har den en separat jord, då jordar den inte i chassit. Så då har Tommy satt fast generatorn fysiskt i fäste och spännare. Så då har vi de elektriska anslutningarna kvar. Då lägger vi på B-plussen. Sådär. Och D-plus. Vi ser om man kan få över den här. Sådär. Och B-plussen går ju oftast via starten till batteriets pluspol. Ja. I det här fallet brukar den gå till starten. Mm. Och den andra kabeln går till? Till laddlampan. Ja, som vi sa förut, ja. Precis. Och fördelen med att dra B-plus till startmotorn i de fallen sitter på samma sida som här då. Det är att ofta så har man en mycket högre kvadrat på kabeln från eller ner till startmotorn och som blir från startmotorn upp till batteriet då. Precis. Och värt att nämna är väl också att vi har såna här kit till lite olika modeller, så det är inte bara BM 350. Nej, det stämmer. Det är till 430 med och utan lastare och någon MF-modell och sådär. Så ja, det stämmer. Det är lite olika. Och i annat fall får man ju bygga egna fästen. Om inte det finns att köpa färdigt. Det går det med. Ja, lycka till med ombyggnad till växelströmsgenerator. Ja. Hej. Hej.